Inside Degerfors. Vi fortsätter med att visa runt omkring lite grann kring laget. Vi är på Stora Valla på väg in i omklädningsrummet för att ta en liten titt på hur det ser ut och funkar här. Vi verkar vara bland de första på plats i alla fall. Det är försörjgrytter, Amadea Rennie. Vilken kille alltså. Helt otroligt. Vi går vidare. Vi går in till Bengt Hagströms del. Kan för övrigt vara en av Sveriges absolut bästa materialer. Killen har koll på allt. Så här funkar det. Hänger kläder. Så går man bara och plockar sitt namn helt enkelt. Enkelt. Inga konstigheter. Det är väl i stort sett det. Det är vårt framtid. Jesper Karlsson. På väg till träningslaget. Tjena. Hur känns kroppen? Sleten. Tung. Sleten? Mm, tung. Jobbigt. Jaha. Mest ont? Var någonstans? Rumpan. Rumpan? Mm, faktiskt. Jaha. Hur löser det då? Jag tar lite massage. Mycket bra, mycket bra. Av våran superkäll. Superkäll. Gött, gött. Mm. Vi går vidare. För att kika vad vi skulle kunna hitta på mer. Ja! Kom igen nu, ja! Ja, vilken kille. Lite allt i allo. Vi har kylskåp. Våran superbärra. Hallå, hallå. Våran snabba offensiva kraft. Han har lovat 20 mål i år, så vi får se. Vi cyklar. Kanske Jesper Karlssons vän. När han ska jobba igång skinkorna. Nu är vi inne på riktigt farlig mark. Tränarrummet. Knappt så jag vågar gå in här faktiskt. Så här ser det ut. I alla fall. Nej, jag vågar inte vara kvar längre. Sista rummet. Behandlingsrum. Shell Corner. Massagebrits. Almanacka. Vi har regler för massage. Före, efter. Det var väl det. Tills nu i alla fall. Sen så ska vi försöka få in ett klipp också när det är lite mer folk här och så blir lite fler profiler. Men vi ses så länge och så får ni hålla ut tills nästa reportage. Ha det bra. Hej då.